verkar som att de försökt ta henne levande. Inga spår av stöld. Ge mig det där, det är bevismaterial. Se ifall vi kan hitta mer. Karl. Det är nästan orörd banan här. Verkar den kunna använts vid brottet? Svårt att säga. Det kan ju såklart ha skett. Ja, ta med den. Det verkar vara någon slags köttförsås. Hur ser den ut? Som att Paolo Roberto skulle ta livet av sig om han såg den. Ta med. Vodka och limoncello. Ta med. $200. Gärningsmannen kan ju ha planterat det här. Ta med. Hitta snusdosa. Vilken smak? Lundgrens. Norla. Ta med. En liten hund. Är den söt? Ja. Ta med. Har vi en större påse? Sambo. Hur ser han ut? 7 av 10. Mysig. Lite hipster. Ja, men ta med. Min Tinder date avbokade precis. Här verkar vara någon slags oöppnat brev till offret. En inbjudan till Gigantomania. Vet du inte att det är olagligt att göra någon annans post? Gör det där en gång till. Du anmäler dig för tjänstefel. Vi borde åka på den här festivalen och undersöka vidare. Lunch på det.